Hej och välkommen till en till liten vlogg. Det är den 12 juli och det är måndag. Och det var det. Det är den 12 juli och jag har precis käkat lite frukost och hällt i mig lite kaffe så att gumman är igång. Och nu ska jag sminka mig lite grann. Yes. En liten fräsch sommarlook för att mer pallar man inte av för att sweat.com. Vad tycker vi om min outfit of the day? En liten söt klänning och så tog jag ett rätt bälte för att matcha mitt hår. Cute! Nu ska jag posta paket. Jag har två stycken tajspaket som jag ska skicka iväg. Ett ligger där och sen är det ett par byxor som ligger där. Nu var det av mot kontoret. Hallå! Hallå! Nej men gud! Hej! Den här ska stängas av. Nu ska jag ha ett möte. Hej! Det där mötet gick väldigt fort. Vilket typ är väldigt, väldigt så här, ett bra tecken. För att vi bara säger ja, allt kändes bara rätt och bra och allt sånt där. Nu ska jag ha lite kaffe. Iskaffe, för det är varmt som fan. Jag tycker queen. Nej men det är det. Iskaffe kan lätt bli blaskigt för att man lägger is i den. Och man glömmer direkt. Vet du vad vi måste göra? Vad? Frysa in kaffe. Det alltså är kaffe, ja. Precis så att det men, är kaffeisbiten. För det är tydligen the way to go. För det blir inte blaskigt. Det har jag också hört. Lifehack. Lifehack. Oj, shit. Nu är vi på väg till, ska till Willys tror jag. Vi ska köpa ett saker till en picknick för att jag ska ta en samarbetsbild samtidigt som vi ska käka lite lunch och ha en picknick i innergården på kontoret. Så att step one, inhandla ingredienser. Har folk fått hälsa på dig? Det här är Jennifer. Nu har de. Vår kontorskollega. Vi har ett problem. Nej. Vi har ingen korg. Kasta. Ska vi köpa en kladdkaka? Det hade ju faktiskt varit något. Men vi måste ha en fucking korg. Vad är det folk inte förstår? Kladdkeg. Sen kör vi på. De här är jättegoda. Fyllda paprikor. Det är manchegost. Och så är det skinka runt. Det lät otroligt. En brieost letas efter. Okej, här ska vi då lägga upp vår lilla picknick. Jag måste gå och hämta lite tallrikar och sånt. Vilken mysig picknick vi har fått till. Ja! Okej, här är lite mer uppifrån. Jag har bytt klänning för att vi skulle ta två olika bilder. Men nu klarar vi bilden. Nu ska vi äntligen äta mat. Yeah. Det här är verkligen så här influencers.com. Allt fake. Vi äter i alla fall. Men så hade typ inte så här lite. Det var en fotat och sen bara. True. Nej, nu går jag till någon annanstans. Det händer något jättekul idag. Jag berättade i min senaste vlogg att, som spelade in igår men som kom ut för ett tag sedan, att jag och Bea skulle åka paddla kajak idag och det är vad som händer alldeles strax. Klockan är nu 25 och klockan 6 så har vi två stycken singelkajaker hyrda i 2 timmar. Är du excited? Jag är mig skittaggad, men jag känner mig lite nervös för typ vad jag gör om jag ramlar i. Jag tror de kommer gå igenom det. För jag menar, det. Min mamma sa det idag när jag ringde henne och sa det här. Hon bara, fast om du ramlar i kommer du upp.
Ja, det vet vi inte, men det får vi se. Vilket bra ljus det var här. Wow, ser fast helt sommarfräsch. Hallå. Jag har, sen sommaren började, varit så här. Jag vill paddla kajak. Och it's finally here. Jag älskar sånt här. Det här kommer bli otroligt. Ja, jag är skittaggad. Nu ska jag trampa mig hemåt. Och så kommer Bea med bussen. Hallå. Hej! Vi är redo. Nej men, you look fabulous. Åh gud, tack, vad snällt. Jag har bytt om för att den här klänningen var för varm. Då begav vi oss på cykel. Och ja, det här är inte säkert och det har vi aldrig utgivit oss för att... Nu kommer vi åka ner här. Oh my god. Hej då. Alltså jag får sånt i röven. Okej, men det går ju bra. Jag vet. Jag måste kolla exakt vart det ligger. Oj. Vi ska ner för den här trappan där borta, sen ska vi typ igenom parken, basically. Toppen! Det här är bara två kajaker. Det här är min och det här är Beas. Och vi ska nu ställa in så här, det finns liksom, vad heter det? Pedals. Vad fan är en pedal? Pedal? Ja. Som vi ska ställa in nu. Vart fan är pedalen? Jag säger ingenting. Vet du vad, jag orkar inte riktigt ta mig upp nu. Nej, nu får hon bära det. I'm so confused. Vi har kommit till... Vi håller på att bli sjösatt at the moment. Gud, det här är jätte... vingligt. Det här kommer bli så mysigt. Vi har 2 timmar med bara kajakmys. Är du redo? Nej. Nu måste du vänta. Men jag fattar inte, varför fick vi ingen instruktion om pedalerna? Nej men jag... Vart vill du åka? Jag vet inte. Jag är lite rädd för öppet vatten. Så jag... Var ska vi liksom? Vi ska inte... Alltså man ska röra sig på sina sånt. Man ska röra sig på liksom kanter. Och sen sa hon också, man ramlar inte så ofta. Det är ofta bara liksom män som har för mycket test och tror att de kan det. Jag försöker hänga på det. Den svänger ju inte dit jag vill att den... Nej, jag vet. Vänta, okej, jag fattar pedalerna. Om du trycker åt höger så går åken åt höger. Ah, okej. Fattar du? Jag fattar. Ah, jungle. Ah, sol. Uff, förklara för mig vad fan vi håller på med. Hej. Hej. Kan vi komma överens om vart vi ska? Dit då. Okej. Oh my god, vågor från sidan. Oh nej. Oh my god, vågor. Hallå bitch, hallå. Oh my god, den skrattar åt. Ah! Den skrattar åt mig. Bitch. Influencers in the wild. Försöker ta en bild, jag liksom paddlat runt B för hon ska ta en bild på mig. If it's not on Instagram, it didn't happen. Wow, get that light. Vi har blivit professionals. Det var jättebra. Hur länge har vi paddlat? Typ en kvart. Oj, nu. Oj. Professionals. Get away from my fucking canoe. Jävlar, nu kommer vågor. Oj. Oh, Jesus Christ. Jaha. Är det när man ska bli kajakmästare? Alltså med jävla skrattmåsarna, jag kommer slakta er allihopa, förstår ni det? Nej men de hånar oss. Ska vi glida lite bara? Snälla, kan vi göra det? Vad trevligt. Håll den här. Det känns väldigt tryggt att sammanboga. Nu njuter vi. Det är så vackert här. Ja, vad är det snälla. För stad vi bor i? Nej men alltså... Wow, tänk att bara ha det vatten. Ja, så jag vill bara... Jag vill bara klunka. Ett iskallt, kallt, glatt vatten. Men hallå, det är fortfarande väldigt fint här. Här kan du få lite närbild. Vi kan ta en sån här. Oh my god, en utsommar. Ja, fan vi borde vara ditåt. Okej, vänta, det är vi. Så ska vi vända på oss? Tryck ner din högre pedal, eller vänster pedal. Och sakta men säkert så att vi kommer.
glida. Wobbla dit. Det är sant. Vi vänder ju verkligen. Oh my god, vad är det där för superkajak? Det står verkligen Epic V8 på den. Jag tror att vi unga kommer på att gå in. Helvete, så jävla tänka. Epic. Oh shit. Oh shit. Vi måste liksom utåt. Ja, vi måste nu. Vi måste ha sen. Oh my god, jag får inte blåsa. Okej, okay, här. Ska jag komma dit? Nej, nu har jag dig. Nej, nu gör jag in i skiten. Nej, influencers in the wild trying to take a picture. Vad håller du på med nu? Oh my god. Jag did it. Det var så fint. Det här är. Men nu måste vi act quick. Ja, verkligen. Ah! Oh my god. SOS alarm. Sluta ringa. Vet du vad? Nu är det bra. Nu vill jag åka någonstans. Vi har gått på grund. Nu är vi i djungeln. Hallå! Vad håller vi på med? Hur mysigt hade det inte varit om vi så tog med oss en liten picknick? Ah, och så dukade du upp. Ah. Och så sitter man med den här utsikten. Ah, gud. Wow. Ska vi boka från 20 till 22? På ett sätt nice. Men på ett annat sätt, min rumpa är platt. Våra 2 timmar är över. Nu är det dags att paddla tillbaka. Hur drömmigt var inte det här? Wow, vi kommer kolla tillbaka på den här vinter och bara... Jag vet, nej men alltså, hyr en kajak om ni inte har... Åh gud, en anka. Åh gud, en liten anka. En liten bebis. Älskling. Oh my god, det är en... Oh my god. Vad är det? Det är en flock. Oj, och mamma är... Hon är ja, vi måste gå härifrån för att mamma kommer... Vi vill inte ha sina barn. Help. Vi har köpt varsin wrap. Nu ska vi sätta oss och äta lite grann i solen. Mys. Jag måste ha lite vatten. Åh oh, nej, slog du dig. Åh oh, nej. Oh, nej. All right, hörni. Vi har precis gått. Jag har ställt min stora fläkt i fönstret så att jag ska liksom dra in frisk luft för att det är så varmt i min lägenhet. Den här dagen har varit otrolig. Jag har haft så mysigt och jag menar, det här, alltså det här, ja, fler aktiviteter ska göras i sommar. Det här var så mysigt. Även denna vlogg har ett slut och det är nu, så att tack så jättemycket för att ni kollat på den vloggen. Tryck på en tumme upp så blir jag superglad och lämna en kommentar. Och tryck på prenumerera så att ni inte missar något annat kul här på min kanal. Ja. Puss och kram. Stay flawless. I love you. Bye.